Ja, mina vänner, så här är det. I sin oförtrutna jakt på den jäckande båtsmannen Johan Blöt, vilken innehar andra delen av den karta över en skattkammarö som våra vänner har hittat den ena delen av, befinner sig dessa senare ombord på en liten flotte, vilken för närvarande beguppar det gåtfulla Söderhavet, allt vad den orkar. Fröken Bums här kreerar Britta Borgs roll. Herr Nössemo gör Egon Larsson. Herr Decibelman gör musik med mera. Medan jag gör jag. Varsågod, spelet kan börja. Vi sitter på en flotte utav finaste trä som smeks utav en sydlig passad. Hos oss har södra vattnet gjort en formlig succé. Fy donk, vilket trivsamt spad. Det pluppar så glatt, det är så djupt och gott. Vår fart är rätt matt, men man har aldrig brått. I Söderhavet, trotska värld. Här sitter jag och smeker stjärtfenan på en liten gullig haj. Man känner sig minst som en trekvarts malaj. I Söderhavet ger var dag ett rikt behag. Att raka sig på flotten tycker gossarna i mod. De lämnar sina hyvlar med ett knägg. Och Britta hon har även slängt make-upen över bord. Så det kan ju bli jämnt sväng. Men säg vad gör väl det om vi inte själva till vår fördel är. Det är ju naturen som är vacker här, ja. I Söderhavet där vår flotte flyter fram. Får jag ställa en enkel fråga? Beviljas! Varför har du tvingat oss att kasta våra klockor över bord, Egon? Kapten. Kapten Egon. Vi har ju solen, bäste Pavel. Ljungman. Vi har ju solen, bäste Ljungman Pavel. Alla klockor stamfar. Dessutom förbjuder mig flottens konstruktion att ha med mer än det allra nödvändigaste. Förbjuder mig? Han är maffig nu, va? Bara för att han har blivit utlottad till befälhavare på den här resan. Befälhavare och kock, det är att lägga märke till. Ja, han får ha alla befattningar han vill, det rör mig inte i någon rygg. Och så pratar vi inte bakom ryggen på flotten. Nej, jag vet, det rör sig inte om någon nöjeskryss, herr flottbas. Flottbas? Nu ska vi laga skaffning, Britta till matkistan. Ajaj, Larsson. Kapten. Ajaj, kapten Egon Larsson. Törs man fråga vad du har tagit med i proviantväg med tanke på att vi är till havs så kanske det bara rör sig om flytande föda. Flytande föda! Här finns allt vad mitt sunda förnuft säger att vi behöver. Dessutom har jag för säkerhets skull konsulterat en förträfflig bok i ämnet. Jag har lite saltkött, jag har lite torkad frukt. Torkad frukt? Ja, det är stimulerande att tugga på när hettan härjar. Dessutom tar det lite plats. Vidare har jag 20 burkar makrillrom. Makrillrom? Ja, det stod också i boken. Makrillrom? Ja, det stod rom, men jag fick inte tag på någon annan sort. Egon? Kapten. Kapten Egon, får man fråga vad det är för bok som du hela tiden hänvisar till? Korvettkapten Klosters sista strid hette den. Egentligen så skulle man inte anförtro dig att borsta dina egna tänder en gång. Det har inte gjort heller. Korvettkapten Klosters sista strid. Men vad är det här för en gammal kartong med en massa kladdiga bakelser? Det där är biskvier, det stod också i boken. Nej, det gjorde det inte. Jo, det stod. Nej, det stod möjligen biscuits, vilket är skeppsskorpor och icke chokladbiskvier. Oj, jag som avskyr chokladbiskvier. Jaha, men du tycks gilla vinglögg av den här flaskan och döma. Nej, men någon trevnad ska väl vi ha på julen vi också. Det enda som vi kommer att ha vid det laget, det är brända mandlar. Det stod händelsevis ingenting om bröd i den där boken. Jo då, det stod masketet. Och jag hade ett litet helsike att få tag på rätt sorts maskar. Men det gick! Brända mandlar! Ja, här bryter vi ett ögonblick för ett viktigt meddelande. Hovmästaren! Hallå! Min herre önskar. Jag vill beställa. Det är illa beställt här. V-
Vad har ni för någonting på det här stället? På det här stället har vi allting. Ge mig en soppa då. På kanderade kantareller och råkor. Räkor? Nej, råkor sa jag. Hör ni illa? Råkor? Och så ska jag be att få en liten frikassé på pudel. Pudel? Ja, men ta bort kärnan först. Kärnan? Och så ska jag ha tvänstekt gorilla med omnejd. Gorillan tar minst 20 minuter. Ja, det är fan i. Ta in en halva terpentin 47 under tiden. En. Och så ska vi runda av det hela med en tub stomatol. Stomatol? Stomatol? Ja, visst. Efter en sån jäkla måltid kan man sannolikt behöva borsta tänderna med en uppfriskande, va? Om du nu älskar tandbiff eller surkål, gorilla eller stekt elektrisk ål, så får du lätt din mun i en vik efter varje mål. Om blott du borstar tänderna med stoma, jag menar stomatol. Denna törst. Den är gott i natten. Saft och vatten är gott i natten. Denna djävulska törst som sliter i djupet av mitt inre som nariga krabbor. Vilken krabba var störst? Saft och vatten är gott i natten. Kan ingen leta hit den minsta lilla matsmula? Egon! Kapten! Vad är du för kapten som inte kan leta hit den minsta lilla matsmula? Det finns ju ingen mat, säger jag. Det är jag som bestämmer och jag har just bestämt att det finns ingen mat. Eller jag menar, det finns bestämt ingen mat. Tyst! Titta, är det inte ett segel där borta vid horisonten? Vad ska vi med det till? Vi har ju redan ett som ligger där och som vi aldrig använder. Det är en glögg, snälla kapten. Men nej, du har redan fått din glögg för flera dagar. Du är redan på annan dag nu. Nu kommer den där förbannade lurfisken som kan rätta gallfebern på en. Du kan inte ta mig. Försvinn, ditt fjälliga, ostekta elände, innan jag spottar kvicksilver på dig. Hovel, här blir det komplett tokig, så jag ser det. Titta där. En roddbåt. En guppy. Ja, gudskelov, ni ser den också. Han kommer hitåt. Oh, jäsiken! Är det ungdomar ute på avet här dags på dag? Det är tyst! En rospik i söderavet! Det var som åken! I hela fridens namn, ni här far. Va? Jag har varit på Andersbon, ja. Och köpte på soffer höllt för att jag har den där helsikesättan. Kalla pilsner! Ja. Kanske skummande. Vad hände i mig? Åh, rinnande. Det kan ungdomarna ta och skriva hopp. Snälla farbror, vi får köpa ett par flaskor. Tyvärr, snälla, vi dör av törst. Tyvärr, det går tyvärr inte för sig. Varför? Varför? Därför att jag är en ägring. Titta, Britta Bobbel! Se upp för sågfisken! Sågfisken? Åh, god, det lilla kommer rakt emot då! Jävlar, nu behöver vi båda kanalerna! Båda kanalerna! Ta-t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 a